En ny skoter till Baby Born. Sätt hjälmen på systern och åk iväg. Vi kör in till stan. Stopp, glöm inte Baby Borns present. Jag vill köra. Okej, Baby Born, nu kör vi. Ny Baby Born City Scooter med blinkers. Till Baby Born och Baby Born syster. Endast från SAP Creation.